Patrik, idag kom ju ett utspel om en vit bok för Sverigedemokraterna. Varför behövs den? Ja, vi har ju sagt att egentligen så är frågan om den behövs, med tanke på att det finns väl inget annat parti som har blivit så granskat som just Sverigedemokraterna i de här frågorna. Men vad tycker du då som vi har ju sagt, Sverigedemokrat? Ja, men behövs det? Vi har resonerat och sagt att visst, fine, vi kan göra en vitbok, och det är väl bara bra att ha allting svart på vitt, och så får man se om det dyker upp något nytt eller om det är gamla saker som kommer upp. Men det kan väl vara. Vi har förändrats väldigt mycket under flera steg. Det viktiga är att man blickar framåt och ser vad som kommer i framtiden. Tror du att det dyker upp någonting nytt? Jag tror att det skulle förvåna väldigt mycket om det skulle dyka upp någonting som media inte redan har sett. Vi har som sagt blivit extremt granskade i den här frågan under väldigt lång tid. Och det är också, tycker jag, skulle vara jag då som är en ny medlem dessutom i partiet. Det skulle vara rätt så skönt också om man kan lämna den diskussionen bakom sig, så att man kan koncentrera sig på sakfrågor.